Programmet presenteras av Sydafrikaresor och Folkuniversitetet. De afrikanska killarna, jag tror att de var lika exotiskt uppfyllda av oss som vi var av dem i princip, afrikanerna överlag. Vi fotade dem och de liksom ville komma fram och krama en. Och, ja, det är många kommentarer som man har fått höra att "Oh, you look very nice" eller något så här på knagglig engelska liksom. När vi om 10-20 år tittar tillbaka till det här, på den här, framförallt HIV-AIDS-epidemin, därför att den börjar nu visa rätt tydliga siffror på vika av. UNAIDS senaste årsrapport var 17% mindre nysmittade och det finns inget vaccin och man pekar direkt ut att det är förebyggande program som har skapat det här. Va? Och då kan vi säga, företag eller enskilda, vi behövde liksom inte uppfinna hjulet, vi behövde inte gå tillbaka till stenåldern, ingenting. Utan vi gjorde alla tillsammans små insatser och skapade tillsammans det stora. Det är en väldigt positiv trend som håller på att byggas in i olika institutioner. Skolinvigning på Bonga High School i KwaZulu-Natal. Stämningen är hög och den kommer att bli ändå starkare. Det är ju så att även om man kan börja se viss minskning nu i antalet nysmittade så kommer den här farsoten som det är säkert hålla på en 10-20 år till. Och det gör nog att vi har en långsiktig uppgift många år till. Precis som vi tror de här svenska ungdomarna som har varit här nu för första gången. Och när vi var här första gången så minns jag hur totalt uppslukade man var och tagen och berörd av energin, glädjen och styrkan och de, som de har. Trots att det ser ut som det gör runt omkring här med fattigdom och HIV och AIDS. Så är den glädjen och det är den skatten som de bär med sig inom sig. Och det har vi tyvärr tappat i Sverige för länge sedan på något konstigt sätt. Vi har på vägen. Och det kan de bära med sig hem, tror jag. Att se det Sverige på ett annorlunda sätt och bemöta människor kanske på ett annat sätt efter att ha sett hur de är här. Ja, helt otroligt. Det var helt obeskrivligt. Sån glädje och sån äkta känsla. Det var helt, ja, helt otroligt.
Jag älskar människornas attityd och sätt att vara. Jag ska inte säga att alla är det, för då generaliserar jag. Men de flesta av dem jag har träffat är väldigt öppenhjärtliga och trevliga mot en, även fast man kommer utifrån. Och det tycker jag är väldigt fint. Så jag ska definitivt komma tillbaka. Programmet presenteras av Sydafrika Resor och Folkuniversitetet.